Ja, men hej och välkomna till ett avsnitt utav Majsan med Karl. Ja, säsong 3. Så kommer jag börja spela nu. Jag sa jag skulle livestreama, men det är så jävla varmt där nu så jag tror inte min dator kommer klara av det. Så jag spelar in lite då och då, gör jag så. Jag börjar om från början, men jag fuskar fram med 60 000, för ja, det behövs. Tyvärr. Jag hoppas att spelljud är okej, men det märker vi. Det var ett tag sedan sist jag körde Majsan med Karl, så paketet har jag då varit hämta därifrån i alla fall, så ja, jag öppnar inte det riktigt nu, men jag gör det sen. Så just den här elmätaren. Gud vad el det går åt. Ja, jag skitsamma. Ja, som ni ser, bilen står här. Och här har vi alla delar. Det är precis som förut. Och några nyheter. Ja, kanske. Ja, jag har inte kollat så där jättenoga, men det är i alla fall de här, vet jag vad som är nytt sist i alla fall, men ja. Motorn är precis som förut, inga konstigheter. Bara det att kopplingen och svänghjulet har ändrats lite grann så. Men det är fortfarande samma sak som när du sätter ihop den så. Och nu kommer det gå till så här att när man ska hämta ifrån affären så ja, dina föräldrar har ju kommit hem så. Den där blåa bilen som man brukar ha, den finns inte längre så. Vi ska ta båten och köra dit så. Jag kommer att snabbspola det här för det här kommer ta en stund så återkommer jag. Tillbaka.
Nu glömde jag bort att ta med bensindunken, kom jag på, men skitsamma. Nu var det inte bra att det blev mörkt också. Det var lite dålig start. Så... ja, vi får väl fuska lite grann på mig som jag har editor. Så att det blir idag. Jag tänker inte visa hur man fuskar utan... ja, precis. Så ja. Jag ska bara springa. Ja, pub affär inte så öppen heller, så. Ja, vi tar och sparar och fuskar fram lite grann, så återkommer jag. Jag ska bara spara här så. Ja paljaan takamusi junia tervehdittiin. Ennen kaupunkia kypi kassi ja mallua. Så, ja men jag återkommer. Så där, då var vi tillbaka. Nu ska vi se om jag gjorde rätt. Kanske. I alla fall dag, det är bra. När jag öppnar den här jäveln. Fan också, jag tog en 9 gjorde jag. Nej, han är här. Ja, men jag är på rätt hem och det var ett tag sedan. Nu ska vi se hur vi ska ha... brandsläckare, den ska vi ha, 1, 2, 3, 4 om det läcker, den ska vi ha, den ska vi ha. Men jag kan inte lägga sina kakor, då låg semmoinen ihme musta möyky meitä päin. Siinä se Irma sitten rupesi kirkoon, että krokotiili syökkää! Eihän se enää mikään krokotiili ollut, kun se oli saukko. En, två, tre, fyra, fem, sex. Ja. Så. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Ja, jag ska bara bära ut det här och sen blir det ett jävla helvete att få det här till båten också, men kan väl börja med att få ur allt det här. Så, var det allt? Ja, det var det. Jag tog öl, eller hur? Jo, det gjorde jag. Bra! Ja, men då börjar vi med ölen på direkten då. Få ner törsten lite grann. Ugh.
Så jag tänker inte filma det här när jag ska bära allt till båt, utan jag kommer börja spela in när jag ska köra hemåt, så syns vi då. Så, nu har jag tagit alla grejer ifrån affären till båten. Så nu ska vi bara ta och tanka den här jäveln. Men korkhelvete. Kommer inte ihåg om det här var två takt i den här, men det är skitsamma, det märker vi. Nu kör vi. Vi sätter den där. Och sen så kör vi igång bara. Sitta rakt. Där någonstans. Kommer inte att komma runt, eller hur? Jo, det gjorde jag. Så, då kör vi hemåt. Hoppas på att alla grejer kommer hem också. Det skulle vara lite roligt faktiskt. Det som är vanlig ordning, spelljudet ser ut att vara ganska bra, så jag tror inte att det ska vara något problem. Kanske får jag sänka lite grann, men det märker vi. Jag hoppas på att ingen ringer hela tiden till mig. Vi kör gasen i botten, då går det lite fortare. Nu börjar vi sakta ner. Och lite små duttar. Det här tror jag blir bra. Kan vi jämt och flytta på den där, tror jag. Det kunde vi, perfekt.
Jag ska ändå till affären igen, så det spelar ingen roll om jag inte får med allt. Jag börjar på att bli törstig, och fan, jag ska ha tagit med mig ölen ändå. Finns det här inne? Ja, just det, här var ju fyrverkerien, ja men... Ja, det får vara kvar här. Kan vi sova här? Det kunde vi faktiskt. Nej, jag vågar inte. Jävlar vad fort det går. Så någonting. Så, perfekt. Kör vi hemåt. Då vet jag att det var en liten bit hitåt. Något sånt här. Ja, en liten bit hit. Nu svänger vi. Ja, det stämmer. Så nu är det inte så där jättelångt hemifrån, så ni kan lika gärna bara köra på. Ja, men det här var typ ganska lyckat ändå. Ja, det är perfekt, det är spot on här. Nu glömde jag ta med bensindunken till bilen och köpa mjölk, eller köpa saftburkar så vi kan göra lite hembränt. Eller inte hembränt, men hemgjord vin kan man kalla det för. Och nej, det här kan man inte göra på riktigt. Den där bryggan. Här har jag åkt för långt, tror. Nej, det måste vara den, eller hur? Där är mitt hus. Måste vara här. Ja, där är bryggan. Då ska vi ge en fin parkering här, om det går.
Så, nu har jag bara slänger ut allt. Hoppas på att det inte buggar ur. Jag kommer inte ihåg vilken... Ja, en av dem kan man ju spara. Den är jätteviktig, den här är inte så där jätteviktig, inte den heller. Den här är jätteviktig. Den här kan vi lämna i båten. Nu sticker båten iväg såklart. Sätter den där och sen springer vi hem innan vi dör. Jäsiken ifall vi dör nu. Ja, det blir en rolig video ifall ni skulle dö nu. Vi tar det bara lugnt och går så blir det bra. Hur länge den här var det röde, det vet jag inte. Ja, men då kan jag lika gärna ta en runda av videon här, så ja. Ja, men tack för att ni kollade på säsong 1, så hörs vi i nästa avsnitt. Så glöm inte bort att gilla, dela, kommentera och prenumerera, så hörs vi i nästa avsnitt. Tack för idag, hej så länge.